Har du varit och tittat då? Ja, vad har du tittat idag igen? Jo, det har jag sådär. Håkan härmar mig. Var de duktiga idag då? Ja, de var duktiga. De var jätteduktiga. Håkan. Ja, vad är det? Nästa pjäs. Det är råttfångaren. Vet du vem som är jättebra på att fånga råttor? Det är katter. Du får en gissning till. Örnar. Nej. En gissning till då. Ja. Myrsloken. Nej, Håkan, inte myrsloken. Ja, men då fråga den här killen då. Nej. Vem är bra på att fånga råttor? Råttorna själv. Nej. En gissning till. Vad är det där för något? Uggla. Ja! Yeah! Jag klarar oss. Nu får vi åka hem.